Welcome to min kanal. Jag heter Julia Kavri. Jag är 19 år. Pluggar fotografisk bild. B. Eller 2. Jag vill bli fotograf. Och jag delar med mig av mina bilder i videoklipp ibland. Och jag brukar dela med mig av min musik. Jag gillar nästan all musik. Förutom typ jazz och... ja. Och dragspel. Ha det så bra. Hoppas ni tycker om det.